skogsmästare och jägmästare räddar vi världen genom att plantera granar. Varje år planterar vi 1 miljon planter så här, som växer upp till stora träd som blir så här. Och varje träd binder 500 kilo koldioxid. Jag bidrar till en bättre värld genom att utbilda framtidens veterinärer och djursjukskötare. Som röntgentekniker arbetar jag aktivt med patienter, djurägare och studenter inom röntgen, ultraljud och datortomografi. Well, I think I can contribute to a better world by learning here everything that I can about sustainable forestry. Vi vill bidra till en bättre värld för våra sport- och sällskapsdjur och deras familjer. På SLU får vi lära oss hur vi kan förebygga sjukdomar och skador hos våra djur. Denna kunskap vill vi föra vidare. Därför läser vi sport- och sällskapsdjursprogrammet. I min forskning och undervisning så jobbar jag mycket med designfrågor, hur landskapets identitet, dess estetik hänger ihop med vad det betyder, hur meningsfullt det är för människor. And also bring some of my knowledge from Brazil and then bring everything that I learned to my country. My main contribution to a better future is probably to teach our students in a way that make them well equipped to participate in change after they graduate. Jag bidrar till en bättre värld genom att lära mig om kemin kring maten och kan på så vis påverka människors hälsa. Vi utbildar bilärare och hästutbildare och då får våra studenter fantastiskt fin erfarenhet att lära sig ledarskap, ta ansvar, pedagogik och verkligen se till att hästen och sig själva som ryttare utvecklas. Filma lite. Oh my God.